från utan den här fåren på lite sightseeing-tur, vet. Fårdjärn dog, vet. Körde ner hela skroten, fan. Och kört. Du var fan inte med då, fan. Det var ju lätt det läge, så fan. Nu är vi här, vet du. Det var så här, tense, you know. English people speaking the language we don't know, fan.